när han lyckas här i Botkyrka. Han har ångan uppe. Vi får se vad han kan göra med samen. Här är det. Han fick ju med i alla fall. Och under ledningen av FG. Det är nummer 39 med Tata Motikomi. 39 får det gå för Marcus Gustafsson från Tidaholm. Och ledande för Finketonet, Karre Hägg, kommer att ta. Då ska vi se då, fortfarande i ledningen här har vi Marcus Gustafsson. Våga sluta snabbt. Jäkta vad det står på honom. Här då, den håller i fortfarande nummer 40. Mikael Sörensson. Det är fortfarande en härlig fight om här två mellan nummer 39 då. Marcus Gustafsson och Tobbe Svärd. Och så Felicen där bakom. Volvo lägger av. Det är väl Kalibra han rattar där. Och Svärd är de försöker skjutbina där borta. Ska det lyckas eller icke? Nej, han tappar någon placering där istället Svärd. Ja visst, han fann på eget träff och åkte ut där borta. Och då är nummer 40 uppe på en annan ställe. Världen och Sörensen har fortfarande fight. Världen hittar luften och tar upp på en annan plats. Tidaholm. Varning på nummer 37 också. Tobbe Svärd.